Hej allihopa och välkomna ska ni vara till Pokémonmästarna. Det är Pokémon Oscar här igen och idag är det dags för en ny episod av I huvudet på Pokémon Oscar. Vad är det som gömmer sig i huvudet på Pokémon Oscar? Och idag är det faktiskt som så att jag fyller år. Så lämna jättegärna en grattisönskning ner i kommentarerna så blir jag jätteglad. Och det här är just nu min nuvarande display, för jag har ingen aning om vad jag skulle ha där. Så jag tog lite random, snygga grejer, liksom lite Blastoisar. Vi kanske ska ta och skoja till det lite i alla fall. Så där typ. Vem tycker liksom inte om Pringles? Hur uttalar ni det förresten? Uttalar ni det liksom Pringles, eller Pringles, eller Pringles? Jag uttalar det i alla fall för Pringles, för jag är cool. Nej, jag skojar bara där, jag inte. Jag säger så för att jag är från USA. Nej, jag skojar bara, det är jag inte heller. Nej, men vi tar bort den så att Charizard får synas där bakom. Nej, men vi ska i alla fall ta och sätta igång nu med dagens samtalsämne. Jag tänker nämligen idag prata lite om varför jag gillar Pokémon. Jag kommer ju såklart inte hinna räkna upp alla anledningar, men jag kommer ta 5 av dem i alla fall. Så vi kör! Anledning nummer 1. Nostalgin. Nostalgi var anledningen till att jag för ungefär 2 år sedan började samla igen. Jag älskade Pokémon som liten när det kom ut 99, eller när korten kom ut 99, och jag samlade själv till runt år 2000, 2001 där någon gång, så det var inte jättelänge egentligen. Jag hade massa kort, leksaker, Pokémon-godis, you name it. Men sen dog Pokémon ut lite på skolan som jag gick på, så då tog jag ett långt, långt uppehåll. Det var inte förrän 2014 som jag köpte några gamla Nintendo-spel och blev väldigt, väldigt nostalgisk och började fundera lite på vad jag mer höll på med som liten. Förutom då klättra i träd och spela hockey, fotboll, gå på disco. Så jag mindes såklart då Pokémon. Och blev då så nostalgisk över det att jag gick in på Tradera med en gång och köpte lite blandade högar med gamla, slitna Pokémon-kort. Jag fick hem dem efter ett par dagar och hade väl kanske blandade känslor över det. Det var lite som ni vet när man har en ängel på ena axeln och en djävul på den andra. Den ena sidan sa till mig, shit vad kul, köp mer. Och den andra tänkte, men vad fan är det här för skräp jag köpt? Den första sidan segrade och jag köpte fler. Sen gick jag med i Pokémon Sverige-gruppen på Facebook, som jag idag är en av administratörerna i. Gruppen hade då runt 200-250 medlemmar. Och det har varit kul. Det har varit sjukt kul att se gruppen växa till de cirka 1700 medlemmarna som den har idag. Jag minns att jag köpte någonting av Martin och såklart av Sweepoke som jag gissar att de flesta någon gång dealat med. Jag minns att jag brukade kalla Sweepoke för Sveriges Trollen Toad, för han hade typ allt. Men sen fortsatte det helt enkelt på det spåret och jag blev mer och mer aktiv och började köpa och sälja och lärde mig av andra medlemmar och av deras kunskaper och snappade upp så mycket jag bara kunde. Anledning nummer 2. Sysselsättningen. Om man inte har sådär jättemycket att göra under sin fritid är Pokémon den perfekta sysselsättningen. Man kan samla på tusentals olika Pokémon-prylar och det finns liksom någonting för alla smaker. Man kan samla på kort, figurer, filmer, godis, allt möjligt. Man kan även surfa runt på nätet och läsa om Pokémon. Det finns så sjukt mycket intressant fakta om det. Exklusiva prylar, djupa Pokémon-teorier. Jag själv har spenderat så många timmar de senaste 2 åren på att bara läsa om Pokémon. Man kan kolla serien och filmerna. Det finns hur många säsonger som helst med massor av avsnitt. Det finns även Pokémon Origins, som är en av mina favoriter. Vilket är en slags miniserie på 4 avsnitt som är helt grym. Jag rekommenderar den verkligen om ni inte redan sett den. Och just nu så kommer det då och då upp ett nytt avsnitt av Pokémon Generations. En ny miniserie med avsnitt på kanske 3-5 minuter per episod. Just nu när jag filmar videon i alla fall så kommer det ganska ofta upp ett nytt avsnitt. Jag vet inte om det fortfarande gör det när den här videon faktiskt kommer upp. Men då är det väl den nya Sun and Moon-säsongen som är högaktuell istället. Anledning nummer 3. Gemenskapen. Det här tycker jag nog har varit det bästa med att samla Pokémon. Genom att samla och aktivera sig i samlar-communityn så stöter man på nya, helt underbara människor som man kan skapa goda kontakter och vänskaper med. Jag är sjukt glad över att ha stött på alla i svenska communityt och några av dessa personer snackar jag lite mer med liksom vardagligen och hittar gemensamma intressen med, vilket är riktigt kul. Och det är ju då tack vare Pokémon.
det första gemensamma intresset liksom som introducerade oss för varandra. Måndags-Martin var till exempel här hemma hos mig och hälsade på för några veckor sedan, vilket var sjukt roligt. Riktigt häftigt att faktiskt få träffa honom på riktigt och hänga med honom ett par dagar. Dessutom är det väldigt, väldigt bra att ha vänner och kontakter i samlarvärlden, eller vad man nu ska kalla det. För då kan man till exempel lägga ihop till olika saker och dela på det. Man kan göra beställningar ihop, man kan få tips om allt möjligt. Även Instagram har en väldigt bra Pokémon-community, både för oss svenskar och även internationellt. Sen såklart även Pokémon-mästarna, där man når ut till alla er tittare, vilket är fantastiskt roligt. Anledning nummer 4, värdet. Jag tycker inte riktigt om att så här öppet diskutera värde för tittarna, då jag inte vill att folk ska börja samla bara för att det kan finnas pengar i Pokémon. Men om man ska vara helt ärlig så är det också en av de grejerna som är bra med att samla. Om man är påläst är det möjligt att tjäna lite pengar på det. Jag tänker inte ge några konkreta tips på hur man tjänar pengar på Pokémon, men kunskap är väl det viktiga, skulle jag säga, om du ska kunna tjäna på det. Jag tycker liksom det är så fantastiskt att Pokémon blev så stort och att det finns så stort intresse och så stort värde i många Pokémon-grejer. Det hade nog inte varit lika populärt att samla på det om man bara betalade för en grej och aldrig kunde få tillbaka pengarna. Anledning nummer 5. Ständigt aktuellt. Än idag så släpps nya Pokémon-kort och än idag finns turneringar där man spelar Pokémon-kortspelet. De släpper hela tiden nya set och har pre-release-turneringar. De har exklusiva produkter, nya filmer, serieavsnitt. Pokémon är så stort att de fortfarande än idag når ut till ständigt ny publik, vilket är riktigt, riktigt nice. De är även väldigt påhittiga. Även om man nu klagar mycket på nya TCG-set med holofoil som man kanske är missnöjd över, eller att vissa Pokémon är tråkigt designade, vilka Pokémon som fick vara full art i det nya setet, att animen ser annorlunda ut, så är de fortfarande väldigt duktiga på att komma på nya häftiga grejer. De vågar testa nya saker som man faktiskt måste göra för att komma framåt och inte bara leva på gamla meriter. Något som alla vet om idag, Pokémon Go, är en av de här nya grejerna de vågade testa. Och det exploderade hela världen och blev världens mest använda app tillsammans med Instagram och Facebook. Och ja, jag vet att Pokémon Go kanske inte är en app på det viset, utan mer ett spel. Men ni fattar vad jag menar. Det var då alltså de 5 största punkterna till varför jag gillar Pokémon. Och om ni har någon annan anledning som gör att ni verkligen gillar Pokémon, får ni jättegärna skriva om det i kommentarerna. Det är alltid roligt att höra varför andra personer gillar Pokémon. Tusen tack för att ni har kollat den här videon. Och ni får ha det kanonbra, så syns vi nästa gång. Hej!